Jag skulle vilja behålla dig, Nils, på scen. Och så skulle jag vilja bjuda upp Kjetil. Och jag skulle vilja att vi håller ett kort samtal om det norska och svenska cybersäkerhetssamarbetet. Det finns ju en lång historia egentligen i det svensk-norska säkerhetssamarbetet. Vi har samarbetat både på bredden och på djupet. Vi har jobbat tillsammans om krypton, skiffer. Det finns andra goda exempel på säkerhetssamarbeten över gränsen. Men när det kommer till cybersäkerhetssamarbetet så är det ju lite mer komplicerat att skaffa sig en god bild av hur det här samarbetet ser ut. Det finns många samverkansorgan idag, EU, NATO, bara för att nämna två. Men inom dessa finns det också ett antal samverkansorgan som ju jobbar på både på vertikalen och horisontalen. Därför skulle jag vilja inleda samtalet och fråga er båda, med tanke på alla de här samarbetena som förs, finns det ett utrymme för ett bilateralt samarbete mellan Sverige och Norge idag? Varsågod, du är gäst. Jo, tack. Tack. Det finns absolut ett grundlag för att ha ett bilateralt samarbete. Och något av det fina med de multilaterala också, det är ju att du ser tydligare vad du har i fällskap, för att du observerar att någon är mer lika. Och så det är ett gott utgångspunkt att också vurdera hur vi bör ha ett bilateralt samarbete. Och det är helt uppenbart att inom de skandinaviska länderna vi har så mycket felles. Vi har de samma utmaningarna. Vi har omtrent den samma kompetensnivå. Vi har samma digitaliseringsnivå. Vi har en infrastruktur som är flettet i varandra. Våra telelinjer. Hvis jeg skal ringe fra Oslo til Trondheim, så kan jeg nesten være sikker på at den samtalen på et eller annet tidspunkt går via Sverige. Og sånn er det jo faktisk når jeg skal kjøre bil også. Gjør det. Går det via Sverige? God dag. Ja, det varierer seg. Ja. Og vi er sammen med næringsliv. De er jo samvevd. Vi har banker, vi har mye som er samvevd. Så vi, ikke bare at det finnes et utrymme, vi må samarbeide, for vi er så tette og integrert med hverandre. Ja, om man spinner vidare på det så har vi ju när det gäller oss, så har vi ju ett samarbete på cert-nivå som är etablerat sedan länge och som är i den nordiska kontexten. Och om man då går till den nordiska kontexten så vi har ju då som MSB så har vi inte lika mycket att göra med er som vi har med DSB. Och när vi ser då i den europeiska kontexten och pratar där så samlas den nordiska kretsen inför de här mötena och förpratarna just för att vi har kan stämma av i många fall. Ett, vi har lätt att förstå varandra. Två, vi har i väldigt många, inte i alla, men i många delar så att säga gemensamma uppfattningar hur saker och ting bör drivas. Vi är ju inte med i NATO som medlem, men vi är ju inbjudna som, alltså med det här guldkortet, och där sker samma saker. Så det nordiska på det området som jag känner till är faktiskt väldigt, väldigt starkt. Och vi har varandras telefonnummer. Då kommer jag in på en annan sak som egentligen går mot det här med ska vi organisera om eller inte organisera om. Där jag tror att vi är i en period där förändringarna sker så snabbt så att det är nätverken som kommer att göra att vi kommer att kunna vara effektiva. Och det gäller även i den frågan som du säger. I Norden är vi är ju tillitsbaserade. Vi lever i ett lyckligt samhällen fortfarande där vi litar på varandra. Och det ger oss en enorm fördel. Där. Och vi skapar de här nätverken och de kan vi utnyttja. Och då behöver vi inte så här som amerikanerna som har kontrakt på 52 sidor där vi skriver, ja men det här gör vi ihop. Så. Jag vet inte om jag svarar på frågan. Jag kan följa upp lite. På nordisk nivå så har vi ju etablerat ett formellt samarbete också. Ja. Och det kom som ett resultat av den så kallade Stoltenberg-rapporten i 2009. Det var vår tidigare utrikesminister, nu avdöde Thorvald Stoltenberg, som ledde det arbetet, far till NATOs generalsekreterare. Och ett
av de forslagene han kom med var å lage et mye mer integrert, effektivt samarbeid mellom de ulike landenes CERT. Og det vel kanskje det av de tiltakene som ble foreslått, som blitt tatt lengst etter den rapporten. Så i dag så det faste strukturer mellom de nordiske landene, mellom CERT-ene, med utgangspunkt i det arbeidet. Og det velfungerende på institusjonsnivå og på personlig nivå. Dette mennesker som godt kjent med hverandre, og vi løfter på telefonen, men de løfter ikke på telefonen. De sitter på skjermer hvor de har faktisk den online konstant. De altså nettet opp mot hverandre. Och det här bottnar ju i också en nordisk säkerhetsöverenskommelse som möjliggör alltså utbyte även utav konfidentiella uppgifter. Så det är mycket bra samarbete. Mm. Och där kom du in på nästa fråga jag egentligen hade tänkt att ställa. Det jag funderar på, finns det möjligheter då för myndigheterna i våra olika länder att utbyta erfarenheter och kompetenser i nödvändig utsträckning? Eller skulle det behöva förändras på något sätt? Alltså, då vill jag egentligen säga det som Dag, när jag försökte vigga honom på en miljon till universitetsprofessorer, så är det ju rätt då att det är för lite resurser. Det är inte viljan, jag ser inga stora hinder för samarbete. Jag ser det mer som en resursfråga att hinna med. Det tror jag att det är. Det här som Norge nu alltså etablerar, jag tänker på samarbetet, jag får ihop ett antal olika att sitta i samma lokaler. Ja, sånt kostar pengar, men visst vore det intressant och visst skulle det ge en hävstångseffekt. Så att det är resursfrågan som är, man behöver satsa mer pengar, säkerhetsskulden är fortfarande för stor för att man inte ska satsa på det. Så det är väl det enkla svaret. När det gäller de nordiska kollegorna så har vi ett väldigt öppet förhållande, och vi har haft ju möte idag på förmiddagen, och vi har förmåga att utbyta information på ett väldigt, väldigt bra sätt utan att det finns hinder. Ja, jeg bare helt enig. Vi har nesten ikke formelle hindre oss imellom. Der vi har formelle avtaler, så legger de faktisk til rette for at vi skal dele informasjon. Vi har løst problemer rundt sekretess i avtalen mellom nasjonene, og alle litt forskjellig fra hvilke organisasjoner. Jeg vet at etterretningstjenestene, sikkerhetspolisen, politiet, alle organisasjonene har ulike former for avtaler som gjør det mulig å faktisk dele informasjon på om nesten alt. Så har vi noen indre ting, men de er ikke å regne med nesten i denne sammenhengen. Nei, jeg tror jo ikke de er ikke avgjørende for samarbeidet. Nei. I det här sammanhanget så är det ju väldigt viktigt att vi hinner och att vi orkar träffas också för att få det som vi brukar prata om, perspektivförståelse. Hur ser det här ut från den norska sidan och på deras sätt att organisera? Hur ser det här ut från FRAs sida? Hur ser deras roll ut? Så att vi som har den här rollen förstår de rollerna. Det är så, och det är sånt som kostar arbete för att lära sig, för att förstå, och måste ges tid. Och då är det återigen, det är resurser det är frågan om. Viljan finns och förutsättningarna finns. En liten kommentar till det organisatoriska som du säkert la märke till. Vi har heller inte ändrat något på den organisatoriska strukturen. Vi har behållit huvudmandat och uppgifter på alla organisationer. Det är ingen ny organisation etablerat. Det som vi gör är alltså att legge til rette for at organisasjoner kommer sammen og sitter sammen. Det er realiteten. Så vi alle har vår individuelle oppgave, og det er hverken et... Det politisk har ikke vært en stor sak i Norge om å slå ulike organisasjoner sammen. Det er ikke satt på den agendaen, men det er, for å gjøre det, så er det ganske krevende, for det er mye som må utredes. Det er ikke sikkert at det gir en effekt.
och slå samman. Vi har olika kulturer. Du har försvar, du har civil, du har ett rättning, du har andra. Det är olika uppgifter och kanske det inte ger någon effekt att slå samman, men det vi måste finna ut av det är också samarbete, och det är vi på vår måte pröver oss att få till strukturer för samarbete. Slik att vi har det på plats. Och så är inte det vår måte kanske det riktigt för andra. Ja, men jag tror ju då, för att referera till det tal som jag höll i Sälen i januari i år, där man tittar, där jag tycker att när det gäller totalförsvaret så finns det krav på att vissa stora organisationer ska kunna sitta samman för att kunna arbeta effektivt. Det är polisen, det är Försvarsmakten, det är SOS Alarm, det är räddningstjänstcentralerna som behöver ha lokal gemenskap för att kunna få upp den här stora effektiv när man i sina olika roller ska kunna vara starkt. Och jag menar att det är egentligen samma. Vill man göra en politisk insats, så att säga, och göra det här starka politiska statementet, så kanske man istället ska sätta sig ner och fundera vilka är det borde kanske sitta ihop i vissa delar, och så beordrar man sina myndigheter att göra det. Det tror jag är betydligt bättre och en snabbare framkomlig väg, för det kräver ingen statlig utredning, utan det räcker med direktiv från regeringen om man nu vill vara lite kraftfull. Tips från coachen. Tack så mycket coachen och tack så mycket Kjetil. Vi rundar av där och välkomnar Bente Hoff och Robert Jonsson upp på scen. Då ska vi se. Du får den där. Yes. Tusen tack. Mitt... Är den på? Hallå? Ja, där. Tusen tack. Mitt namn är Bente Hoff och avdelningsdirektör för cybersäkerhet i NSM. Jag ska snacka om detektion, händelseshantering från vårt ståste. Hold on, ska vi se. Jag startar med detta ståste. Att komplexitet är den största sårbarheten vi har idag. Vår avhängighet av IT-system och digitalisering är bra. Det önskar vi för samhället vårt. Samtidigt så drar vi på oss en komplexitet som gör att det blir krävande för oss att hantera. Att kunna snacka om den förebyggande sidan på det här, det ska jag inte göra idag. Det ska snacka om hur det påverkar händelseshantering när vi först blev utsatt för ett angrepp. Bara låt den stå då upp igen. Ta den upp igen. Så. Ja, vi har den stå. Tack. Det var snacka om situationsbildet här, eller lägesbildet som heter på svensk. Jag kommer nog till att bruka situationsbildet som vi brukar på norsk. För en av de tingene som är viktig för oss att uppnå är ju att få en god översikt över situationen när något sker. Med digitaliseringen och den ökade komplexiteten som jag varit inne på, så blir detta vanskeligare. Det är inte så att en och en sektor står alene. IT-systemen mellan olika sektorer, de hänger samman. Och när man vet att ett angrepp är där, så måste du också se sammanhängen mellan vad det första du uppdagar och vad som angreppen kanske faktiskt är på jakt efter. Och kanske har du en del av det samma angreppet många steder. Detta kan vara vanskligt att få översikt över. Vi har också fått många fler öppningar mot internet. Många fler angreppsstäder. Det är också något du måste få översikt över. Och så kommer vi till hur ska vi få till det här? Och då kommer vi in på bland annat detta med samarbete. Trusselaktörer är ju generellt globala. Det är inte nödvändigt att ett angrepp går mot ett bestämt land eller. Det kan gå mot många olika länder. Så då kommer vi in på det med samarbete. Och då skulle jag tona.
Jag har bara två slides, skönner, så det ska vi fort bli färdiga med. Det vi också vet är ju att denna typ av angrepp så har du extremt kort reaktionstid. Från man känner till ett angrepp så kan det vara timmar, det kan vara minuter. Det har vi ju sett exempel på, bland annat med WannaCry-angreppet som vi hade för några år sedan. Och det här betyder att vi måste strukturera oss upp, eller vår tänkning runt detta, om vi strukturerar oss upp så att information kan gå väldigt raskt när det först sker. Direktör Kjetil Nilsen var inne på det med vår struktur med NSM och NSM Nordstart på topp. Och så har vi responsmiljö i varje sektor. Och så har du ett klart ansvar i varje verksamhet för att beskydda sig själv. När ett angrepp först kommer eller vi får ett varsel om det, för någon gång får vi det, och gärna från internationella samarbetspartner, då är det om att göra att informationen går väldigt raskt. Då är det denna strukturen vi benytter för det. Kanske får vi information från våra sensorer, kanske från internationella samarbetspartner, eller kanske verksamheten själv varslar om det, allt detta sker. Gärna en kombination. Då går det upp till oss och så ska vi, må vi sprida ut till de som tränger och vita det i denna strukturen. Vi har också denna felles cyberkoordineringscentret som Kjetil nämnde, som då vi har de hemliga tjänster och politiet samarbetar om information. Det är också ett väldigt viktigt led i det här. Då kan jag dra fram ett exempel igen på hur detta då funkar, och då brukar den hälsos- och röstsaken som blev nämnt i stad. Då har du ett angrepp som blir uppdagat i en av dessa sektorer, och här snackar vi om hälsa. Då vill den hälsosekten som då är sektor responsmiljö i den sektorn vill vara involverad. Vi vill definitivt vara involverad. Felles cyberkoordineringscenter är absolut involverad och också som ett bindeledd till internationellt för att finna ut om det är en del av något ännu större. Andra sektorvisa responsmiljö är också involverad, för vi vill ju finna ut om detta är en del av något större än nationalt. Och det är den måten vi då jobbar på i sådana tillfällen. För vi vet ju inte utgångspunktet. Är detta rättat mot en sektor? Är det rättat mot många? Är det ett tillfälligt angrepp med en egen spredningsevne? Allt detta måste vi finna ut av. Och då blir detta ett slags nätverk för att försöka finna ut av det. Och vidare framöver så vill denna typ av samarbete vara väldigt viktig för oss. Vi har tro på det med att vidareutveckla sensornätverket vårt. Vi har tro på samarbete i Norge. Vi har definitivt tro på att vidareutveckla det goda samarbete vi har bland annat med Sverige. Så ska Robert säga lite mer om hur det fungerar efterpå. Och så har vi tro på att öva på det här. Så tack. Så. Hej, jag heter Robert Jonsson och kommer från MSB och från funktionen CERT-SE. Hur många av er är det som känner till CERT-SE? Och hur många av er är det som har då använt sig av CERT-SE i vardagen, att haft hjälp vid incidenthantering och liknande? Då blev vi lite färre. Men då ska vi se till att göra lite reklam här för CERT-SE och vad vi jobbar med. CERT-SE är en funktion som finns på MSB och vi arbetar med operativ cybersäkerhet. Vi arbetar med konsekvenshantering. Vi ser till att försöka att få konsekvenserna av inträffade incidenter att det upphöra. Nils var inne lite grann på att vi ska ha en samlad förmåga att upptäcka, varna, stödja och samordna hantering vid IT-relaterade incidenter och kriser. Det sammanfattar ganska väl de regeringsuppdrag som MSB har på den operativa cybersäkerhetsområdet.
Jag blev ombedd att prata lite grann om hur vi samarbetar internationellt. Och i CERT-världen, och med det perspektiv som man har från en CERT-funktioner i olika länder, så är förtroende det enda som finns. Det finns egentligen ingenting som reglerar hur vi ska arbeta tillsammans med andra. Det innebär att man samlas i olika konstellationer och så försöker man lära känna varann och samarbeta med varann. Och när man har fått upp förtroende så ökar också samarbetet. Utom på en punkt, och det är när det gäller det nordiska samarbetet. Som alla var inne på tidigare, finns det ett etablerat nordiskt samarbete som då är undertecknat av de nordiska utrikesministrarna, och där det är tillåtet att dela information upp till nivån secret. Det ger en väldigt stor frihet i hur vi kan dela information med våra nordiska kollegor. Vi har möjlighet, som sagt, att dela väldigt fritt olika typer av information. Man kan också se andra internationella sammanhang som är också förtroendebaserade, så är det de nordiska länderna arbetar väldigt ofta tätt tillsammans även i dem. Vi kan se Sverige, Norge, Danmark och Finland flytta mellan olika samarbetsforum, men vi finns där som kanske inte en enhet, men i alla fall som en väldigt tydlig grupp som också från andra länder betraktas som en grupp. Det här nordiska samarbetet som vi har också visat sig att det är unikt. När man pratar med andra länder så är de väldigt, väldigt avundsjuka på att vi har den möjligheten. Vi har också när det gäller samarbete med andra länder förstås ett aktivt utbyte av information. Ofta baseras det samarbetet på information som vi har delat i de nordiska länderna tidigare. Och jag blev också ombedd att svara på, är internationellt arbete nödvändigt i cybersäkerhet? Och ja, självklart. Det finns ju inga gränser i cybervärlden. Det är naturligtvis så att möjligheten att lösa stora problem kan aldrig lösas av en nationstat, utan det är någonting som måste lösas av många tillsammans. Skillnaden mellan CERT-arbete och underrättelsearbete är ju då förtroendedelen. Att vi har en chans. Om vi gör bort oss, då har vi tappat vårt förtroendekapital, och utan förtroendekapital då har vi ingen möjlighet att dela information vidare. I den svenska cybersäkerhetsstrukturen så skulle jag säga att CERT-SE har en bra position. Vi deltar i de nationella samverkansforum som finns. Vid MSB finns det ett stort antal samverkansforum för informationsdelning inom informationssäkerhet. Det finns på områden som skada, finans, telekom, sjukvård och drift. Och inom de här områdena så samlas 15-20 organisationer, de största inom respektive område och sektor, och ha öppen informationsdelning. Det är också någonting som främjar cybersäkerheten väldigt bra i Sverige. Vid skarpa incidenter så är det ofta de här forumen som vi kan få hjälp av. Vid några tillfällen så har den information som vi fått via de här forumen varit direkt avgörande för information som vi har kunnat lämna vidare till regeringen och den lägesbild som regeringen ska få av MSB. Jag tror att jag stannar där. Så, du får gärna stå kvar på scenen, och så bjuder jag upp övriga talare, tidigare talare, Kjetil, Nils och Dag. Och så öppnar vi upp för frågor från publiken. Då har vi en fråga längst ner där. Ja, mitt namn är Stefan Kristiansson. När man sitter och lyssnar på det här seminariet så får man känsla av att cybersäkerhet handlar framförallt om hur vi organiserar det, hur vi samverkar och vem som pratar med vem och hur nätverkandet sker. I min värld så handlar det om väldigt mycket avancerad teknik.
Det handlar om teknik som utvecklas väldigt snabbt och att det är teknik som utvecklas inte inom staten, inte inom myndigheterna utan inom industrin. Och då är min fråga, hur säkerställer ni i Norge att ni verkligen har tillgång till den teknikutveckling som sker inom industrin så att ni ständigt så att säga, uppdaterar era förmågor på det tekniska området? Tack. Ja. Det är ett väldigt gott spørsmål, för vi har inte berört kompetensutfordringene så långt. Jag var bara så vitt inne på det. Kompetens är en fundament som är helt nödvändig för att vi ska få utan vi kan samarbeta så mycket vi vill, men hvis vi inte har kompetens i bond så är det heller inte gott för samarbete. Men vi i Norge har ikke nok kompetanse på området som samfunn. Og det starter med at vi har for lav andel som tar grunnleggende realfagsutdanning. Det er for få norske studenter som utdanner seg innenfor relevante fag, i alle fall spisset mot cybersikkerhet. Veldig mange av de studentene som vi har, de har også en annen statsborgerskap. De kommer fra andre deler av verden. Og så for tjenester som oss, som må også ha dem sikkerhetsklarert for å kunne være en del av den nasjonale sikkerhetsdelen. De har altså andre statsborgerskap. Så i sum så har vi alt for få produsert av gjennom skoler og utdanning. Når det gjelder hva gjør vi med det? Vi jobber jo aktivt for at vi skal øke den andelen helt fra basis og helt opp. Og det har vi gjort blant annet ved å gå inn i enkelte utdanningsinstitusjoner i samarbeid med industrien, med næringslivet, med mange myndigheter, og vi har et teknisk universitet, Norges tekniske naturfaglige universitet, NTNU, som vi har på myndighetssiden et utmerket samarbeid med det, og hos dem så har vi et program hvor nesten alle myndigheter på området finansierer professorater. Men ikke bare myndigheter, også virksomheter som Telenor, andre Statoil, ja, Equinor som det heter nå, og andre virksomheter er med på en felles dugnad for å løfte kompetansen for at vi skal få nok kompetanse i samfunnet. Men så er det selvfølgelig, vi må følge med også hva som skjer i industrien, ikke bare på kompetansesiden. Og mesteparten av arbeidet skjer i industrien. Det er ikke i myndighetene utviklingsarbeidet finner sted, så vi må ha en tett relasjon med industrien og vite hva som skjer. Og vi kan bli bedre på det. Vi er bevisst på det, men vi kan bli vesentlig bedre. Hallo? Ja. Ja, hvis jeg kan legge til en ting der, så støtter jeg absolutt både det gode spørsmålet og det vi har svart i forhold til det med avansert teknologisk innsikt, men vi ser også at det generelt mangler en kompetanse på de tingene som burde være helt opplagt, og at det tas veldig mange feil valg på veien av de ulike, ja, blant annet ledernivå i virksomheten, så vi legger også vekt på å få inn sikkerhetskompetanse utover den spisse kompetansen, det må inn alle steder. Då är frågan där nere. Lars Nylén, jag har fullt riksvetenskapsakademin. De sista 30 åren har jag regelbundet läst talen som FBI-chefen, oavsett namn, har hållit. Och ett stort bekymmer har varit svårigheten att få till ett förtroendefullt samarbete, inte minst med näringslivet, industrin, både när det gäller att ta in utvecklingen, precis som Stefan Kristiansson var inne på, men också då när det gäller att följa upp händelser och sånt. Det är lite shame-faktor på detta att bli utsatt och visa att
Man hade brallorna nere, så att säga. Vad har ni för kommentarer till det? Ja, jag kan ju börja. Alltså den faktorn finns ju hela tiden när man har den risken, när man, speciellt om man är i det privata näringslivet och har en konkurrenssituation. Och det är därför det är så oerhört viktigt också att bygga upp den typ av nära förtroendefull dialog som vi behöver och som flera av talarna har nämnt tidigare idag också, att man kan ha den med näringslivet. Det finns ju ytterligare en dimension av det här på näringslivssidan också, inte bara den delen, så att man får en bra dialog om eventuella incidenter och angrepp och kan göra det på ett förtroendefullt sätt. Det finns ju en annan dimension som också är oerhört viktig för cybersäkerheten när det gäller industrin och industriutveckling, där mycket sker inte i statens regi, och det är försörjningskedjorna, säkra försörjningskedjor när det gäller infrastruktur. Och hur man kan få till stånd detta på ett bra sätt tillsammans i en dialog med näringslivet också. Det handlar ju om hela kedjan av olika komponenter i IT-systemen. Där har vi också en utmaning framför oss i alla länder. Ja, til spørsmålet. Jeg tror nok vi i Norden er annerledes enn de som har skrevet de rapportene. Vi har et tillitsnivå som er unikt i verden. Vi har tillit mellom myndigheter og næringsliv, som mange er avundsjuke på oss for. Og det er en verdi vi må ta med oss i samfunnet. Et eksempel som også viser at det er tillit mellom aktørene og over landegrensene, det er etableringen av den såkalt Nordic Finance Cert. Den er nyetablert. Den begynte i Norge som navnet Finanscert. Det var alle de norske bankene gikk sammen om å lave en cert. Man så bort fra konkurranseforhold, og så lavde man en felles institusjon. Og nå har man kommet så langt at de nordiske bankene har altså kommet til enighet om at de skal gjøre det sammen på nordisk nivå. Så vi har ingen norsk finanssert lenger, vi har kun en Nordic Finance Cert. Og det viser hvordan vi kan finne fram med vår tillit til samfunnet på tvers av landegrenser og på tvers av konkurrenter. Og det må vi ta med oss, det er en stor verdi for samfunnet. Ja, så vi har en fråga där nere. Ja, tjena, Andreas, student på Försvarshögskolan. Jag har en kort liten fråga bara som relaterar till det Nils pratade om, cyberhygien. Och då tänkte jag om det finns någon tanke med att tillse att det finns gratis programvara, antivirusskydd och lösenordshanterare, om man vill få ut, alltså höja den ribban på den generella nivån. Efter att själv har provat hur många gratis antivirusprogram som helst och avinstallerat 40 000 webbläsar-plugins, så kan jag säga att det är ganska svårt att få tag på gratis antivirusprogram. Och jag vet inte riktigt, vad är tanken där? Ja, du, det var en fråga det. Jag tror jag tar det lite ovanför. Ett, vi ska inte konkurrera med marknaden som levererar den typen utav varor. Vi kan inte förse, så att säga, fattiga studenter, hur gärna vi än skulle vilja, med de delarna. Så det är en sak för marknaden att göra. Titta lite grann på Robert. Jag har ingen bra, riktigt bra råd att ge i den. Har du något? Jag har inte direkt något bra råd, men man skulle, till skillnad från Nils, så tror jag mycket väl att man skulle kunna titta på open source programvaror och liknande för att rekommendera, men det är väldigt resurskrävande. Och som många har talat om här ikväll, så är resurser någonting som är väldigt trångt i våran sektor. Har vi någon mer fråga till publiken? Då tror jag att vi får ta en avslutande fråga där nere. Yes. Hej, Sanja Nordström, Energimyndigheten.
Ja, bara en kort kommentar. Jag hörde nordiskt samarbete, men jag hörde inte att man nämnde Nordberg till exempel. För att det finns en ny cybergrupp där tillsammans. Så det finns ett etablerat forum som är precis startat och som vi håller på att titta på hur man skulle kunna samarbeta på, bland annat med Norge, NVE, Janne Hagen. Så jag skulle vilja få lite mer direktiv kanske och inspel framöver från er allihopa. Tack så mycket. Det är för att avsluta dagens seminarium. Jag vill tacka panelen så jättemycket, våra talare. Dag. Nils.